Tjena, tjena! Idag är det dags för mullade morötter. Vad är det, undrar ni? Ja, det kan man ju undra. Jag som är smålänning, men bor i Skåne. Här kallar vi mullade för någonting som är jordigt. Och det är lite tokigt att man gör någonting jordigt efter att man har sköljt det. Det skapar en liten rolig twist och det är en snackis vid matbordet. Jorden, eller mullet, som vi har idag. Det består av nyssoliver som är urkärnade, lite svart bläckfiskpasta, olivolja. Mixa det till en grov röra, lite som en tapenade i konsistensen. Tvätta morötten så de inte är jordiga. Skär av. Upp på en plåt. Jag blandar lite morötter här, för sen så kommer vi baka dem hela. Och det kommer göra att vi får liksom en brun yta på dem. Och sen delar vi dem det sista vi gör. Så man ser den härliga snittytan. Något som är klassiskt är att man ofta tillsätter liksom någon sälta ifrån fisk som sardeller. En klassiker från Petri Pumpa-tiden när jag jobbade där var att man gjorde persiljerot med ostron. Då möter liksom det söta i rotfrukterna möter det härligt haviga. Efter en rejäl stund i ugnen så avslutar jag med att strö dem med plockad timjan. Jag har penslat dem 2 gånger med mullet. Och sen kommer jag bara servera detta till en god kycklingrätt. Lite fisk. Så jag delar dem helt enkelt så här. Så, då var den sista. Här har vi en härlig symfoni av mullade morötter. Redo för vilken buffé som helst. Lycka till!